Jag växte upp i Blekvasslia i Hämnes kommun och bodde på ett småbruk som vi kallar för Ås. Det var inte så rart ställt ekonomiskt, men vi hade någon instrument, fäle och gitarr. Ja, fadern spelade nog lite fäle och bron min också. Så tar de minnen jag har ifrån min späde barndom, så går det ju mycket på det som har med musiken att göra. Det gick ju gott att höra på när det gällt fäle vi spelade, det var ju kunstlottare, det gick ut på. Och jag har ju en onkel som var organist i korgen i många år. Han spelade då fäle och när han kom så tog han ju som regel fäle fatt, och det syns jag var svärt fattig. Ellers så var det inte så väldigt många i min här kretsar som spelade fäle, men de som spelade det var ju slottemusik, så jag fick ju ett förhåll till det ganska tidigt. Lika gott att höra på det. Jag fick god lust att pröva det samma jag. Men när jag kom då hit på 1961 och var bedd om att begynna i orkestret. Och när jag drog det upp någon av de slottarna, jag huskar från barndomen, alltså både han och flera till, så uppförde mig att du måste ju skriva ner de där slottarna. Och vi kan säga ifrån då var det ju att det begynte att bli lite mer som bevisst på att arbeta med folkmusiken. Och fick intresse för att ta vare på mycket av det stoffet som antagligen var i färd med att bli glömt. Det gick nog sånt att jag skrev ner de slottarna, jag huskar. Jag hörde ju höra de vägar det var folk som sagt att det där det var inte något att ta vare på. Det var bara bra om det hade boken. Det är klart att det var med på att begränsa omfanget av slottemusiken. Först som jag mötte hos det var ju en Johan K. Bessedör som då var 87 år. Men det var ju det, menade han att han kom så bort ifrån det. Färdigheten var nog gått så tillbaka och så har han ju glömt slottan. Han stämt nog fel och satt igång, och i löp av kvällen så var det nog 24 slottar. Då har jag så säkert fått blå på tann. Jag ringde åt en som bodde på en annan kant vid Röstvattnet. Jag har ingenting emot, du må bara komma, sa han, men då spelar ingenting hem som betalar. Jag satt och drack kaffe och åt och pratade om allt annat, så säger konan hans, nej ska vi inte ta spel någon slottet? Ja, det var inte omöjligt, sa han. Och det var det då 17 slottar. Så om det var i samma bygd där du kom ifrån, man till man, så har spelat lite. Så var det inte så svärt ofta att det var det samma slottan de brukar. Som oftast var det ju välvälja, rent bortsett ifrån det att de mente kanske inte har någon värde i det de har far med. Och därnäst det att de var för dåliga utövare. Det var ju någon för oss som konsekvent nekta spel. Vi visste att de spelat mycket och att de var väldigt flink. Och det tror jag orsaken var det. De ville inte liksom vara bekänta att de inte behärskade gott nog. Själv om att de prövade föreställa att det var ju bara det att få den ner på nota, så var egentligen ansikten med det där. En 80-åring, och han, när jag ringde åt han, så var han väldigt positiv. När jag kom så var han lite reserverad, och han trodde att kanske jag måste ha sagt något gärnt för henne. Men så kom det då så försiktigt. Vad slags politisk parti tar nej, så säger jag, må jag beklaga, men jag är inte alls slutet något politiskt parti. Ja, nej, då så liksom han stod lättet ut, och så tillföljde han det som att det var inte nöje heller. Visst du bara inte stämt med Arbeiderpartiet eller alltså. Alltså när vi snackade om det där som man skulle få stå för, så var det ju tydligtvis någon som trodde att man Jag skulle säga att man skulle sko sig på det där, att man skulle ha både förtjänst och kanske få för mycket blast om det man har på med. För jag prövar ju beståndigt och de spelt låta för om de inte hade ifrån. Men som regel så huskade inte det, för det var liksom inte det som, jag tror inte det betydde så mycket för de sakerna att jag fick lära sig åt dem och att de kunde bruka dem, men akkurat upphavet, det var det inte så upptatt med. Så därför så var det förfärligt vanskligt att komma fram till något som, ja, kom långt nog tillbaka i tiden. Äldste så har några dator på det, men så vi kallar för Ivar Mathisen, en vals. Han heter ju egentligen Ivar Mathisen, men det var som förkortelse för vi brukar Ivar Mathisen. En annan lite artig episod, det var uppe i Lärskare. Det var en gammal man, jag var långt ut till 80 år. Det som kom ifrån Blekvasslia, det kallade de upprinnelig för Sörfjället. Han älskade nog i bilen och hämtade kassettspelaren, så han och han där Finnbach sagt, man, du tränger inte vara nervös för det här. Nervös, du tror nog att jag är nervös för en sörfjällberg. All slottemusiken i hembygden med omkring Rösvattnet där, det var ju uteluckande bara ett gehör. Det är ju många som menar att det var bara en fördel för då. Lad i sitt eje, mer än sitt eje i det, inte bara apa ett i det som man skrev. Många de förändrar ju på slottan där. Helt bevisst, för de trodde de var bättre. Och en annan sak var ju att vi ofta huskar fel. Så vi kan ju säga det som att notekunskapen, den var ju närmast null. Men ellers, det var en annan i nabolaget, vet du, så har jag koralbok för att spela lite orgeland. Men jag tror inte det fanns någon annan nota i bygden än det bortsett ifrån i skolesångböken. Mats Berg och sånt, det var ju noten, men det var ju lite använt. Nej, när det gällt fel så ville ju nästan säga att det var uteluckande slottet. Men så kände jag till det vokala, och det hade ju i högsta grad mycket stoff. Och det var som regel då enten nidvise eller som sörgevise. I någon tillfälle skrev en historia genom det, så ellers inte skrev något om så. I juni månad i 1903, då strejken bröt ut var jag och med. Men de var morske emot oss norske och slog oss ner. Lidvisan, det brukade gärna som ett svar på en orätt, så det är lite. Hör i grannar i som runt ombord som. Vi har fått oss egen revisor som. Regnar nog så nöje och kan fort utgreje våra regnskapar små och storsom. I höj med höje år vi korsam. Synge för vår nya revisor som. Om sommaren så flyttade ungdomen ut på uthusloften. Och en av de där kände spelmän ihop med rösten, Einar Orrhög. Så han lagade en surska som kallade för föstkväling på mastuloften. Hej tanta med Oleanna Rabliosson, då var död länge för det var född. Åha, speltfele. Så det var den enaste spillekvinna som jag hört om. Men däremot så var det två som brukade trolla slottet. Och vi kan säga det som det jag fångade av kvinnlig utöver, det är ju de tre. Den ena med fela och de två andra med trolling. Men det allra mesta så de hade levebröd vid sidan av jordbruket, det var ju som träarbete, husflidsarbete. Och det kunde ju sätta hemma i stod ett par tre man och öx. Öse för det, tre öse. Och där kunde jag hövelbänk och där kunde jag hågstav och så hade kvinnfolk en rock och vävstora. Mannaka honorar, det tror jag det var nästan okänt. Det förekom väl i bröllop och sånt att de skramlade så de sa att de gick runt med en hatt eller huva så kunde de lägga någon öre. Men för det allra mesta så gjorde det ju gratis. Trots för det att jag jobbade i många år i bygd med Rösvattnet så visste jag ju inte om alla större mängder och slapp ifrån alla som hade vokalt stoff heller. Så det är förbösande så mycket slottemusik och för så mycket som vokalstoff. Han kunde inte plocka upp det. Och där har jag intryck av att det där rådbrulivet, där tillägnar de sig både mycket stoff och många tillfällen så skaffar de sig fel år på de där tiden. Det var inte mycket träckspel. Det första de byggde, där hembyggda missövet av träckspel, det var de två bröderna, men de spelade sig på ett träckspel som nött på 30-talet. I Röståsområdet också duckade det upp ett annat träckspel som Fiomannen, men och det vill jag säga, det var många av de äldre, de hade motvilja mot träckspel. Och det spörs om det inte var det att de följde att de var en konkurrent med fela som de har liksom har godtagit som det enaste brukbara slottemusikinstrumentet. Men i de åren från 1920-åren till 70-talet så är det ju bara som sporadisk. Då kan man ju börja reflektera över vad som kan ha gått tappt. När det gäller offentliga stötter så fick ju ett kvart sökt. Men det som hjälpte mig mest, det var ju de belöparna fick utanför så gjorde att det kunde skaffa en vikar. Och så på den måten får rejsa och ha lite samlat tid till det, för det där arbetet var ju inte ägnat sig för att ta en timme nu och en timme då. Du kunde ju göra det när det gällde att notera ner, men inte när du skulle rejsa runt och göra upptag. Om jag startade 20 år förr så har jag antagligen haft dubbelt så mycket. Så där så brukar vi gärna säga det som att när folk syns det har varit lite och dåligt med folkmusik i landställen våres, så skyldes det ju inte det mangel på stoff, men mangel på folk som kunde ta sig av det. Du vet, i Välfjorden, det kom en lärare i 1905, vi är över 100 år sedan, och han har en notekurs för folk där. Och de begynte att skriva ner, så det är verkligen skriven väl ner det mesta av det som finns. Och så var det ju i Drövia och i Vätkiga. Och det har ju gjort det att i långt större grad har grejer bevarat stoffet eller det är i de andra byggnader så det ingen har kunnat påta sig i den rollen. Och den enda var med röstvattnet, han har gjort det väldigt fint, han har utsmyckat med pärlemor och så. Och den andra, det var i korgen, han, Donald Jönsby hette, han har också lagat hardingfäll, han har inte utsmyckat med pärlemor, men han brukar som svipenn och så. Laga mönster i. Ja. Så han spelade åt på den. Ja. Sångläkaren så skrev ner en del av texten. Det är norsk men det kommer in svenska ord. Det var ju där Helgelandskammerkord. Så spelade in söderplater i Alsterhög kyrka. Och där är det ju flera nummer utav de söghav skrev ner. Och bland annat en som har arrangerat för kor och så vidare. Det var tidspunktet det där bygdelåten vart startade. Späst in när jag pratade det kallar för min vemods fru. Och där är det ju masterparten av stoffet, det är ju sånt som jag samlar och tegnar ner. Men det är ju en bobbar som arrangerat det och gick en annan stil eller som nu upprinnade. Men så var lärare uppe i Hattfilialen så skulle de ha ett kretsmästerskap på ski. Så hivade han på så dagen mars, jag kallar för Röstvattens ski-mars, som är spelt på orgeln i premieutdelningen. Så är det att en Theodor Kaspari så gästade Helgeland i 1929. Han stod han upp om natten i totida och såg att det var fullmåne. Satt han sig ner och skrev en text. Jag önskade om att laga melodier och korsats till en text som Kjellsberg, den tidigare rektor där han skrev i sin tid. ligger den och lite brukt en melodi till julesangen. De hyldar stirrar i natten ut. Vi har brukt han i kor här den vägen. Eller så är det ju kirare reportarier, kompositioner, det kan jag hänvisa. För med allt det nya så kommer in i bilden och innanför musiken så ville det nog vara tap visst inte skulle kunna. Ta i bruk nya väskemedlar och förändra det. Men naturligtvis så hoppas jag att det inte ska driva det så långt att det blir borta den upprinnerliga. Jag har ju inte någon gång trodde att det skulle bli så pass stor intresse för det slätt inte blir spelat in. Nej. På plata och kassetter i den grad så det har vi gjort. Den bästa lönnen jag haft för sträve, det är ju så att folk har upptatt av det och gärna vill bruka och höra. Så det tar det ju som ett tänk på att det har intresse utöver min egen krets.